og velkommen til en ny episode av Historiske Harstad. I dag har vi tatt turen inn til Sandtorg og Rørskjær, der vi skal se litt på den arkeologiske utgravingen som er akkurat nå. Og det er jo kjempelenge siden vi sist vlogget, Rune, så... Ja, det er godt å være i gang igjen. Ja, det er godt å være i gang igjen. Kommer vi med inn på feltet, så ser vi hva som skjer her. Med utgraving på Rørskjær-feltet. Yes. Ja. Hva du kan fortelle om hva dere holder på her med? Nei, vi holder på med en arkeologisk utundersøkning for det her lokaliteten som vi fann i 2017. Når vi la et lite sjakt over det her området og så en lite sjakt på sørsiden utav feltet. Og da oppdaget jeg da med fylket at her var det en hel del arkeologi, så efter lite om och men så har vi nu till slut kommit ut här och börjat med slutundersökningen utav hela fältet. Vad det doker har fått undersökt och är det dukat upp några ting här? Vi ser ju allerede att det har skett något, att det har gjort några markeringar och sånt. Kan du fortelle lite om det? Ja, det här är väl snart klar med fjärde veckan vi är nu. Så vi började med att öppna upp och vi visste att det skulle vara en del här, men det som har dykt upp här är i slutändan rätt mycket bättre än vad vi hade trott från början. Ja, för tanken från början var att vi visste att vi skulle ha någon typ av gårdsbosättning här med lite kokegropar och grejer som inte så kämpevanligt att få undersökt i Nord-Norge, men vi har grävt några stycken utav dem i alla fall. Men ska vi vänta för den där eller? Ja, kanske vi väntar lite längre. Nej, så det, när vi kom ut hit så räknade vi att vi skulle ha någon typ av järnåldersbosättningar. Vi hade dateringar från förundersökelsen från ungefär 300 före Kristus till 400 efter Kristus på fyra olika anläggningar som vi hade tagit kull ifrån. Men ja, när vi började öppna upp här så dök det upp rätt så mycket mer än vad jag hade räknat med från början. Och efter vi började måla in saker, bara få översiktsfoton och såna här grejer på det, så har vi en väldigt, väldigt, väldigt stark misstanke om att vi har ett tunanlägg här. Oj, ja. Och om det är riktigt, vilket jag är nästan helt övertygad om nu, så vad jag vet, vad jag kan finna ut, så är det Norges 29:e tunanlägg. Men när Storli skrev sin bok om Lågland för rikssamlingen i, jag kommer inte ihåg, det var 2006-2009, så hade hon 26 tunanlägg som hon skrev i den. Sen vet jag att de har funnit en i Nordland och sen en utanför Bergen sen dess. Så vad jag vet så är det här den 29:e. Det är spännande, för att det sätter ju egentligen Kjellsund lite mer på kartet i förhåll till både Andøya, Åse och Bjarkøy. Ja. Ja, för det är det vi har. Vi har ju, tycks ju ha en sorts uppdelning av de här tunnaläggen, att du har flera mindre tunnalägg under den äldre järnåldern, vilket vi har här. Och sen så blir det mer centraliserat till ett fåtal större tunnalägg som fortsätter in i yngre järnåldern, som då bland annat Bjarkøy och Andøya. Det är väl yngre järnålder på de båda två. Men på många vis passade väldigt bra att ta ett tunnalägg på den här placeringen, för vi är precis i knäcken på Kjellsundet. Vi har en plats som är god uppsikt åt flera olika håll, och sen om du skulle komma och åka det här med båten, handelsbåten och sånt där på under tidiga järnåldern, varit uppe i Nord och handlat, så kommer du att passera den här platsen och du kommer att se att här är det några som bor, här har du ett stort anlägg. Vi är inte helt säkra ännu på exakt hur många hus vi har, men vi har minst 7 hus i tunnalägget. Troligen, jag skulle gissa på att vi kommer ända upp någonstans på 11-12 hus i alla fall. Mm. Så vi har haft en stor
hus på hus på hus på hus på hus. Och sen så har det gått som en stor cirkel då runt ett tun som vi står i precis i innan ja, precis innanför här nu. Och sen då samtidigt om vi går tillbaka en 2000 år så har havet stått en 3-4 meter högre än vad det gör nu. Så det ligger precis ut mot havet och böljorna svalpar in här och sen har det stort tunanlägg som... Så du låg egentligen ganska gott i strandkanten egentligen? Ja, det är inte långt ifrån här alls. Saknar att finna någonstans där de har dratt upp båtarna men det kanske låg lite längre ditåt som är nu tatt av modern bebyggelse. Nej, för det här är ju en naturlig odde där du har som sagt sikt alla vägar och sånt så det är ju perfekt att ta upp båt hur som helst egentligen. Ja, har Källsundet har ju varit en ådra i alla tider och det är det vi märkt med utbyggnader och undersökningarna för Hålåglandsvägen också. Det har ju de äldsta dateringarna här uppe, ja, egentligen bara ett par kilometer upp här ifrån, det var närmare 8000 före Kristus och sen så har vi ända ner till hit runt noll och sen så vet vi att folk har bott där sedan dess också. Så det här är vatten och en pulsådra för Nord-Norge i, sen det första, första människan har dök upp här. Ja, ikke sant? Jo, uten tvil. Nei, vi vet jo tidligere at det har vært mye historie i selve Kjellsundet, fra, egentlig fra steinalder opp til nyere tid. Så. Ja. Men de tingene dere har funnet her, jeg ser dere har folk i arbeid bak det her. Og er det både sånn kokegrope dere har, eller ildsteder, eller kan du fortelle litt om det? Ja, vi har jo litt godt og blandet, må jeg si. Det så... Det viktigaste för oss för tillfället, eller fram till igår egentligen, var att vi har ju alla de här husstrukturerna. Så vi håller på att undersöka dem lite grann. Vi tror också att flertalet, om inte alla husstrukturer, är minst tofasiga. Alltså så att det har stått ett hus här, sen har det plockats ner och sen så har de byggt ett nytt hus på samma plats igen. Så om det är för reparation för att tunet blir gammalt och ödelagt och de bygger upp eller om det har brunnit ner, det vet vi inte riktigt än. Så det har varit driftgången förhållandevis länge då? Ja, jag kommer att gätta på att vi kommer att ha drift här ett par hundra år i alla fall. Ja, man tittar på de andra tunen så brukar de ligga på en 200-400 år för äldre järnålderstun som de är igång. Så det förhållandevis lång tid har det varit i drift alltså? Ja. Kan du säga något om störrelsen på de husen som har stått här? Är det småhus eller stora hus? Eller? Ja, likt de flesta andra tun som man har tittat på så är det förhållandevis småhus. Och de ser ut som de är väldigt homogena i utseendet. Vi tänker att de är ungefär 4,5 meter breda och 11-12 meter långa. Och vi har inte kunna finna så mycket av som är så här kraftiga väggvollar eller något slag eller spår utav det så misstänker jag att det troligtvis är torvuppbyggda väggar med en överbyggnad utav trä som man sen har troligtvis, det kan ha varit att man har först haft en toskeppad konstruktion så att du har haft stolpar ens med toskepp på varsin sida stolparna. Och sen ser det ut som att åtminstone en del av husen har gått över till treskeppade. Så man har två stolpar som går bakåt i huset. Men storleken, vad vi kan se än så länge så verkar inte så storleken förändras. Så att det är samma storlek men lite förändring i konstruktionen. Och sen förutom det så har vi andra saker som gör att det här passar överens med andra tun som undersökte. Att vi, om du har en gårdsbosättning så kommer du ha flera mängder utav man säger produktionsanlägg av olika slag, äppelgropar, alla de här sakerna så att för att folk bor där permanent och folk gör allting folk tränger göra för att ha en bo på en plats helt enkelt. Medan och man finner ju också en massa fynd av olika och det ena och det andra. Medan här som flera andra tunanlägg så har vi inte så många typer av anläggningar, men vi har väldigt många av samma typ av anläggningar. Och vi har inte heller så mycket fynd vi har funnit generellt i det. Rune har ju varit här och hjälpt oss med metalldetektor i dumphögarna våra. Han funnit lite grejer, bland annat den här romstidsfibulan som passar smack in med den datering vi tror vi har. Sen har funnit lite annat som inte passar ihop alls, men det är ett senare problem. Det kan ju vara att folk har kommit tillbaka senare. Men ja, vi har inte så mycket fynd generellt, vilket passar överens med tunanlägg. Och vi har hus i homogen storlek som står
som de gör i tunanlägg. Och vi har väldigt många utav ett få antal typer utav anläggningar som igen överensstämmer med tunanlägg. Så det har bara varit en klick, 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 klick på det vi förväntar sig. Allt stämmer på en måte i förhåll till det. Ja, jag kan inte i mitt huvud tänka mig vad det här kan vara annat än ett tunanlägg. Ja, det är ju rätt slett sensationellt att det plötsligt dök upp ett tunanlägg. Ja, jo, det är ju för de flesta tunanlägg som vi har sett eller som man finner om man så säger, det är ju att man ser dem egentligen på överflatan, att de är, man kan se vållarna, man kan se lite grann utav var husen har stått och såna saker, och det är de man har haft. Den enda tunanlägget som jag känner till på Akam som man inte visste om innan, det var det jag snackade om i Bergen. Så om man söker på internet med Bergen tunanlägg så kommer man få rapport för den. Men det beror ju på att den här marken har ju varit så brukad. Och ja, god bruksmark i Nord-Norge är inte så mycket av. Så man har brukat den här om och om och om, om igen. Så det har helt enkelt tagit ut alla spåren av de här grejerna. Har du bara torrväggar så kan du ploga, köra plogen rakt igenom det där. Det är också rätt så god näring i det där som man kan sprida ut. Så för en misstanke jag har som jag inte kan underbygga mer än att en misstanke, men under förundersökningen så fann vi ett vagt mörkare lager i brunn på den här testrakten vi gjorde. Och när vi var här och gjorde registreringarna så tolkade jag det som ett möjligt osäkert fossil åkermarklager. Så att det var ett gammalt fossil åkermark som har varit där. Men jag började misstänka mer och mer att om det där kan vara spåret utav torrväggarna som är utplogade. Så att vi har haft såna här torrväggar som har stått här och sen så har de fallit ner och sen så har man plogat ner det så har det blivit bara ett jämnt homogent tunt lager över hela fältet som har, eller över den här delen av fältet. Vi spårade inte det i det schaktet vi gjorde på sörsidan av fältet utan vi kunde bara se det här så det passar ihop med det. Jordlaget är ju inte så tjukt här ser det ut som när vi ser på det dere har av torv här så är det ju kanske 10-15 cm med jordlag och så är resten sand. Ja, det är nog lite. Det är nog det är väl igenbrukt mycket av det här och plöjt ut och sånt så därför kanske man inte har sett det tidigare. Ja, det är också lite påfört jordlagen för husbyggningen och såna här saker, men ja, i det här området så låg väl på en 20-30 cm längre så var det lite tunnare, den låg vi ner på en runt 10-20 cm ungefär. Och sen precis i skärningskanten här där marken börjar gå ner, där kan vi se plogspåren som har huggsat ner i det. För där har matjorden fallit ner på sidan så det har säkert inte varit mer än 10-15 cm. Så där kan vi se plogspåren som går igenom marken. Mm. Nu är vi ju, jag känner ju till att han, Tor Ketil Krokmyndal, han tog ju för sig Sandtorg i sin masteruppgave och fant handelssted där i vikingtiden. Ja. Men denne dateringen går ju längre tillbaka i tiden. Ja. Så den här räknar vi väl med att den är väl ja, runt mellan 1000 och 500 år äldre än Sandtorg. Vad vi vet, vi har inte undersökt på den där så det är möjligt att det går längre ner där också. Men utifrån fynden i alla fall så säger det ju det. Och det är ju inte en helt orealistisk tanke för att du har ju den här klassiska grejen med att om du har en plats som det är etablerad som kan man säga, mental maktplats, en plats där saker sker, man kan snacka lite grann om det sen, att man har en sån plats så kommer man ju återbrukar man dem om och om igen även om det är ett gäng personer som har varit här och utfört någon typ av politik för exempel. Så är det här mentalt etablerat som en plats där mäktiga personer är. Så att man då etablerar en plats i närheten som man sen relaterar till den här platsen mentalt är inte helt ovanligt. Det ser vi ju hela kristendomens införsel, hur kyrkor uppförs på gamla kultstäder om och om igen för att det här är en religiös plats. Och då, även om man byter religion så uppför man en ny religiös plats på samma ställe. Men är det då hövdingen på sand? Som har Det här tror vi egentligen är äldre, för det är ett antal olika teorier om vad de här tunanläggen är till för. Man snackar om att det kan vara en plats där för hövdingens hird att vara. Jag finner den lite skeptisk i det att
om det som man har en plats där de är hela en herden sitter hela tiden att du ska ha etablerat militär så här tidigt det köper jag inte riktigt och då skulle du igen ha fler olika typer utav anläggningar och folk skulle bo här. Det kan givetvis vara att en plats som är där man möts för att samla herden innan man drar vidare. Det är en möjlighet. Det finns diskussion om att det faktiskt är en tunen är en hövdingagård i sig själv. Igen då hade jag förväntat mig fler typer utav anläggningar som hade knutits till bara att bo på platsen. Den teorin som bland annat Storli för fram är att tunen är en typ av mötesplats för likemän. Och då är det ju likemän av den lite högre, så alltså storbönder. Att det här är en, ska man säga, en politisk samlingsplats som sker innan mer större hövdingar, säten som exempelvis Björkö, etableras. När du har en massa småbönder som sitter på olika platser runt, jag vet inte hur långt, några mil runt omkring här, när de ska mötas upp för att, ja, för att ta sig an nästa år eller något liknande, så har man en plats där man alla samlas som är neutral. Alla husen är i samma storlek så att det är ingen som sticker ut från de andra. Och sen så har man det här som mötesplatsen, så egentligen som en sorts tingplats helt enkelt, fast uppbyggd som ett tunanlägg. För oss vikingtid, så var det ju på, så är det ju i stora Naustuften, eller den äldste då ifrån vikingtid på Sand, och så är det ju funne rike vapengrave i Steinsvika. Och men det är klart att det här går ju ändå längre tillbaka i tid. Ja. Ja, nej, för man kan ju tänka så här, nu är det ju ren hypotesbyggning på det, men vi har ju etableringen utav Björkö. Och det sker väl inte det tidiga vikingatiden och sånt där, då etablerar du har tunet som är där som sen går ur bruk och hövdingasätet med etableras. Och det sammanfaller ju lite grann med, vi hade undersökningar på Sandsö i 2014 och där fann vi vad vi... precis änden på vad jag misstänker är ett rätt så stort långhus som har stått där uppe, och vi fann massor med aktiviteter av olika slag som påminner mer av en gårdsbosättning. Och sen när vi fick dateringarna på dem så gick de ju tillbaka till ungefär samtida som den här, och sen så slutade de vid, om det är på 1600-talet, 700-talet, så mer eller mindre samtidigt som boplatsen på Sandsö läggs ner är det som hövdingasätet på Björkö etableras. Så det är ju med all säkert någon typ av konsolidering som sker vid den tiden. Och jag skulle inte förvåna mig heller om vi kanske får liknande dateringar härifrån, att dateringarna går ut en bit in i folkvandringens tid och sen så har vi, läggs den ner här, för då är det någonting som sker politiskt i området. Och då är det ju inte så oväntat om vi säger att vi har Björkö vid infarten från nord till Källsundet. Och sen kan jag sätta pengar på att vi kommer ha någon, finns någon större gård nere i Lödingeområdet också som vi kanske inte helt har koll på än, men att någonting sitter där också, så har man en plats på vår sida. Ja, vi har ju Borg om ett annat, den var ju rätt så stor. Ja. Efter Björkö så har vi ju den Björkökjeln, den bronskjeln som vi har funnet där. Ja. Så tidsrummet, det är väl från runt 300. Ja, okej, okay, ja. Nej, så det är ju... Så är det ju de här, är det Solkraga det heter, de som har funnet i Tennevika? Han ska sånn gå. Så att det är ju en på Trondnes och den vi. Så att det bara bevittnar ju att området har ju varit brukt. Ja, ja, väldigt mycket, och det i Kvävfjord på Hunstad. Så har inte jag nu i april en draktspänna ifrån romartiden. På gården Hunstad. Den känner man ju gott här ifrån. Vi är utgrävningen där. Var det med de etableringen utav brufästet där? Ja. Ja, för den gården som är där är väl troligtvis ungefär samtida som den här platsen. Mm. Och då kan man ju mycket väl tänka sig att okej, då har du en liten småhövding, storbonde på Kvästa, har en på Björkö, du har en på Sandsö, du har med all säkert ett par stycken i Evenskär, du kanske har någon på Hov, du kanske har en liten bit längre, och sen så samlas de alla på en plats som det här eller uppe på Björkö. Allt vi vet så kan det ju vara att det är flera tun som är bruk, eller vi vet att flera tun är bruk samtidigt, men kanske det är att okej, nu ska vi bruka mitt tun den här gången, och sen så ska vi bruka han på Evenskärs tun den här gången, och sen så ska vi ner till det tunet. Det vet du kanske lite på det, vem som vet. Det här är ju ny kunskap
Og det her med tunanlegg, det er jo helt spesielt. Det er jo i Norge. Det finnes jo ikke i Sverige. Nei, ingenting som man kjenner til og liknende. Du har jo vissa sånne her nyanslikelse på vissa steder, så leste jeg om forskeren i Sør-Norge som snakket om at han bør mistenke at hvis de her tunanleggene har hva han kaller ledhus, så at du har et gjenghus der alle er precis likadana, sen så har du ett hus som er spesielt, så det er ett hus man finner litt olika mer fina saker i. Om det då är något mer rituellt hus eller kult eller religion eller whatever som kan vara det. Och den typen utav grejer har man funnit bland annat på järnåldersborgarna på Öland. Som Eketorp, där hade du massor med hus som ser ungefär likadana ut och sen är det ett hus som du finner lite mer platser eller lite mer saker i och lite mer finare grejer i. Så att konstruktionen är unik för Norge, det vad vi vet så är den det. Men sen är själva den mentala tanken på vad den är till för kanske är mer något fälleskandinaviskt eller nordgermanskt eller vad det nu kan vara för någonting. Men ja, de är ju som ren struktur eller som ren anläggning så är de vad vi vet helt unika för Norge än så länge. Vilket också är underligt. Och så är det här så bästa utgångspunkt att det är ett tunanlägg. Och detta är ett ringformat. Ja. Ovalt, tror vi. Men, Men då brukar du har jag läst att det är lite sån hur blir center av det tunet här? Blir det här där vi står? Ungefär där den gröna dörren på garaget där. Ja. Så det hade ju inte varit en helt dum idé att få väckta där garaget, men det får vi se om vi får det till. Jag såg det att i det tunet de hade grävt ner i bergen, där hade de en stor stolpe som de registrerade som satt mer eller mindre mitt i tunet. Och det är ju intressant. Vad gjorde de med den? Tror du inte funnit den? Nej, inte någonting så i den storleken som de hade där nere. Men om det är någonstans så tror jag den ska vara någonstans ungefär i hörnet på det vi inte fick till att bana av. Kom. Nej, så var kanske garagen bort. Det har varit väldigt grejt att få. Ja, väldigt grejt att få väckta garaget, men nu är ju det där garaget också helt omringat utav arkeologi, så... Ja, hvordan skulle dere løse det? Ja, hvordan skulle dere løse det? Vi må bare komme og få sånn løft, en stor kran og løfte den ut. Legge på. De litt bak til de her husene som har stått her. Ja. Og jeg ser jo, det jobbes jo bak her med mest sannsynligvis et ildsted. Ja, det... Men här har vi... Kan du fortälla lite om det? Ja, jag kan ta lite grann. Det här är arbete under, eller pågående arbete. För vi har inte helt fått koll på vad det är som sker här. Vi tänkte lite grann när vi hade på eldstäder i ett hus. Och det här området generellt är lite annorlunda än resten av tunet. Vi har flera kraftigare väggränner som går här. Så vi leker med tanken på att om vi kanske har ett lite yngre, större hus som står här, som igen går tillbaka till det vi snackade om innan med etablerad plats, Maxcenter, så att vi har haft ett tun och sen så kanske det här tunet har lagts ner och sen så har en hövding etablerat sig här. Det är arbete som vi jobbar med, för vi behöver få ordning på dateringarna, få ordning på stratigrafin och få ordning på kronologin på vad som sker här. Men det är lite grann det ser ut som. Men det som är lite intressant här är att vi har det vi började, som Pia började gräva igår, som vi tänkte att här har vi en liten ovn eller någonting liknande, börjar mer och mer se ut som att vi kanske har någon typ av järnproduktionsanlägg här. Och det är intressant, för det har vi inte många utav i Nord-Norge överhuvudtaget. Men igen, tillbaka till det där som grävdes i Bergen, där hade de också en stor massor med slaggropar och massor med järnproduktion i ett område av det. Så vi har inte funnit några direkta spår på slagg och liknande saker här än, men vi ska se till att ta massa prover och se om vi kan finna glödkulor eller små slaggrester eller liknande. Vi får se. Men ja, för när vi tog en titt på dimensionerna på den lilla gropen som är där, så helt plötsligt så fann vi 3, 4, 5 till som såg väldigt lika ut. Så det är en sån sak som ligger i arbete på att vi måste få ordning på. Men om vi ska titta på hus så är inte det här det bästa, för men då kan vi bättre vi går och tar en titt på. Ja.
Det her er egentlig rett så bra om ni står og steller her borte og ser åt det her hållet. For det her, vi snakker om at vi har, om man ser den her vaga rennen her, eller vaga misfärgningen i marken, og så ser vi den andre vaga misfärgningen i marken som går her, så, har, så er det to stykker sånne vaga vägrenner från en, to, tre, fyra meter breda. Och sen så har huset gått, tror vi, tillbaka till hit ungefär. Så då har vi spåret av stolpar, spåret av eldstäd, troligen stolpe, eldstäd, stolpar, eldstad, eldstad och sen ett antal stolpar som går här. Och det är det som blir de här, som blir egentligen rätt så bra med att se på hur huskonstruktionen har varit. För det var det som var det första som vi gjorde. Jag tänkte, fan, här har vi någonting vi måste ta en titt över. Det är att vi har den här, ska man säga, avlånga raden med massor med arkeologi. Pam, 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 pam. Och sen så har vi ett par meter, men nästan ingenting alls. Och sen kommer en ny rad. Pam, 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 pam. Så då är ju då tanken vi har att okej, här har vi huset. Och sen så emellan huset så om det är en eller om det är två väggar, det kan mycket väl bara vara en tjockare torvvägg som uppbyggs, så två hus delar samma vägg och sen så tak på båda de där och sen så kommer nästa. Så att vi, för vi har massor med arkeologi, ingenting, massor med arkeologi, ingenting, massor med arkeologi, ingenting. Igen här. Så väldigt lite arkeologi. Sen kommer det pam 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 pam, så här börjar tunet med svänga av. Ja. Och sen så har vi massa moderna gröfter och grejer som ligger här som ödelagt massa för oss. Men sen så kommer det igen, börjar dyka upp pam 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 bang, arkeologi. Inte så mycket. Och här kommer nya vägrenner till nästa hus med massa med små anläggningar. Vi har eldstäder. Möjlig centralstolpe, men ett helt gäng med vad heter det stolpehål. Igen, inte fullständig kontroll av vad det här kan vara. Det här kan vara en annan fas utav vad som har skett på tunet. Men den kommer igen. Vägrenner. Stora eldstäder. Massor med stolpar som går vidare åt det här hållet. Nästan ingenting alls. Stolpehål, eldstäder. Som tror vi sticker vidare ut utanför där vi inte fått till att öppna upp. Och sen har vi en ny vägrenna som kommer där med massor med gropar och stolpar. Här behöver vi komma över till de områden som ser ut som vi har med ovnar som sticker ut lite grann mot resten. Så det blir väldigt intressant att se om det här är någonting som är samtida med tunet eller om det är någonting annat. Men jag jättar nog på att det här är samtida med tunet. Sen har vi ett litet område på 10-15 meter med kanske 6-7 ovnar, 8 formade ovnar på. Och sen så kommer nästa hus igen. Så jag tänker att de yttre dimensionerna på tunet ligger på någonstans på, det är, som sagt, det är lite ovalt. Ungefär 50 gånger 40 meter kommer hela grejen att vara. Som igen checkar av flera av de där lite halvstora björketunet och flera av de där samma storlek på. Ja. Det är ju väldigt många både ovna strukturer, men är det ovna allt det här eller är det flera hus? Vi har ju lite stolpar här, men som här håller Fink på att gräva ut en ovn som vi kommer att behöva snitta på flera olika håll för att helt få ordning på vad det är som skett och om det är sammanhängande eller om det är flera olika faser på det. Men det ser ut som vi har en ovn här exempelvis som vi ska få grävt så småningom. Och sen så har vi någonting utav en liten gröft som går ut här som skulle kunna vara med lufttillförsel till ugnen. För det är ofta du har, alla är några av de åttaformade ugnarna, så har du på en område där du bränner och sen så på en annan del av ugnen som du mer producerar i, om det så är keramik eller om det är bakning eller vad det är för någonting. Och det är sånt vi förhoppningsvis finner ut med att ta lite prover utav det. Och sen så har vi någonting annat här. Både brukt metallproduktion och bakning och mat.
kraftlaging og... Nå må du se. ...som flerbruksovn, er det det, eller er det en spesiell? Det vet vi ikke. Det er noe sånt der som vi får ta en titt på med hjelp på prøvene, helt enkelt. Så det er mye som vi... Det er mye... Man sier... 60-70% av det arkeologiske arbetet sker på mange sätt och vis efter själva utgrävningen är färdig. Det vi gör nu är att vi försöker få ordning på det och få reda på vad vi har här, vilken ordning det har skett. Och sen så tar vi massor med prover för kol, för dateringar, makroprover för att se vad som finns där i som frö och små ben och slagg, små glödskal och slaggrejer och sådana saker. Allting sånt kan vi få fram med det. Och sen så ska vi väl förhoppningsvis få till att ta lite pollenpröver så kanske vi kan få reda på mer vad de specifikt har spist här. Kanske lite mer om landskapet såg ut tidigare. Vi kommer troligtvis att ta någon mikromorfologipröver på några av de där möjliga metallproduktionsgrejerna där nere. Och det som man gör då är att man tar ut en lång söyle som man sen tar i resin tror jag det är. Så egentligen bara gjuter ihop den och sen skärs den upp i kämpetunna skivor på någon sån här halv millimeter, millimeter som man, folk som kan det titta på i mikroskop för att så kan de få fram väldigt detaljerat exakt vad det är som har skett i de här ugnarna och finna spår av både frön och insekter och allting möjligt sånt där. Det jobbar i mikroskopet till vintern rätt och slett. Ja. Så då blir det analysering och strukturering av det för att samla in egentligen. Ja, välberest jord från Nord-Norge för det måste först ner till Frankrike för att göras lite grann med och sen måste det till London för att göras mer med. Så. Det är inte bara universitetet i Tromsø som är inblandade. Nej, vi har ju samarbete med flera andra museum och försöker hålla de här samarbetena igång. Så allt kol exempelvis skickas ju ner till Trondheim för datering. De har ett C14-labb där. Ja, så nu har vi gått över det här. Bakom det vi gick över så ser vi ju rätt så väl hur vi har massor med större anlägg som ser ut mer som onsanlägg. Den här är lite skoj, kan jag bara peka ut för. Här har vi vad som kan vara en ovn med någon liten utbyggning på här och sen stolpe, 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 stolpe. Så här är någon typ av ovn med en rätt så kraftig överbyggnad på. Så den hoppas vi på att få undersökt den vi ska härifrån också. Så det kunde ha varit på något där. Har det varit med det var liksom stolper runt en ovn. Är det vart någon konstruktion för någon matlagning kanske att de har satt stolpar upp att det har varit något sånt eller har det varit någon bygg där de har kanske de rökte väl kanske fisk också på den tiden. De har kanske att de fant ut något sånt då. Jo då. Kan det vara en levegg alltså rätt och slett Det är det vi har sett på ett par av de vi har undersökt. Ser det ut som de har sådana lekepål. Delet av lekepålarna var väldigt tydlig på den som vi var tittade på där nere som Pia grävde. Pia grävde en till där eller bakom för huset som står där som också var en sån åttaformad ugn. Och där kunde vi också se att det är tokepåler på dem. Ja. Men de har varit mer uppbyggda direkt ifrån själva ovnen. Medan den här har en rätt så kraftig grej. Och med den här storleken av stolpar också så... Det känns lite overkill att jag har så stora stolpar runt den där. Men det som är grejen med eld också, det är ju att du får ju, om det är specifika temperaturer du är ute efter, så är det väldigt viktigt att se på färgen på elden och se, om det är en metallovn exempelvis, så är det väldigt viktigt att hålla koll på färgen på stålet, för det är det sättet du vet vilken temperatur du har på det. Och då tränger du skygga. Så det kan vara så enkelt att det är det. Ja, för då har vi... Ja. Därför har vi som sagt det här. Och sen så igen, ingen arkeologi. Och så kommer vi på nästa hus. Med eldstäder. Med stolpehål. Stolpehål. Stolpehål, stolpehål. Stor eldstad i mitten. Troligtvis gått ut någonstans här runt. Och sen försvinner in lite grann under garaget, fäboden igen. Och sen det som är också då intressant med det här som underbygger lite grann med just med tunanläggen, det är att
Vi har det här stora tunnelläget 30 gånger 50 meter ungefär. Och sen när vi drar upp det med dronen upp i luften som ni kommer att se sen också, så har vi en sån ring med kokegropar som går runt större delen utav hela fältet. Vi har några stycken på nordsidan och sen har vi en stor mängd med kokegropar på den här på sörsidan utav fältet. Man kan gå ta en titt på någon. Ja. Så här är det ju mer eller mindre minerat med kokegropar och sen kanske faktiskt någonting annat än det där som är lite grann ut som eldstäder och ugnarna vi har, men ja, det får vi ta en titt på. Men som ja, så här har vi ändå en inte helt otypisk kokegrop som också ser ut att ha ett flertal faser i sig, vilket är inte något som är helt ovanligt heller, att man har man en grop så återanvänder man den om och om igen. Så man har grävt sig ner och sen så har vi den här understa lagret med kull här som har någon sten som tillhör det, som är den första fasen. Och sen så har man antingen rensat ut den eller bara fyllt igen den med lite sand, för här kommer ett lager med strilsand. Och sen så får vi nästa lite kraftigare bruksfas utav den. Den är igenfylld igen. Här är en lite mer upplandad matjord, skalsand. Och sen så har vi en sista fas som är här. Och sen så har den fyllts igen om det har skett att folk som har bott där har fyllt igen den med mening, eller om den bara stått öppen och det blåst igen. Det är lite vanskligt att säga. Det här ser mer igen som den är igenfylld. Och sen så har vi en liten eldstad som har delvis snittat den. Och sen vid sidan om så har vi ytterligare en kokegrop. Och en, två, tre, ja, jag tror vi är uppe på en 50-talet kokegropen och sånt där sammanlagt på det. Och den typen av kokegropsfält är ju också någonting som är generellt i litteraturen relaterat till en kultverksamhet. Alltså det spisar, man gör de här stora groparna, man lagar massor med mat, så det är ett stort matslagning i fällskap. Och det hänger ju lite grann också samman med andra liknande saker. Man snackar om att med drickeskultur och sådana här saker. För innan vi tar prover på det och innan vi tar en titt igenom vad som faktiskt innehåller, så är det lite vanskligt att veta exakt vad de har brukats till för. Att gräva en grop, värma upp sten och den processen, den kan du bruka till så många olika saker i. Så, och du ser den över hela världen. Vi får samma spår av fisketökning i Nordvästamerika och svetttält i Mellanamerika för både ren vask till drömmagi bland indianerna. Vi har det samisk, vi har antropologiska källor för samiska törkning utav renkött som skulle ge liknande spår som det här. Vi har då kokning utav mat. Det finns massor med olika saker som man kan bruka den här typen av strukturer som ger den här typen av lämningar till. Men att vi har det så här i relation till ett tun gör just det här att det troligtvis har varit fest, helt enkelt festmåltider. Kommer småhövdingarna, kommer storbönderna samlas och sen så gör man kokegrop och sen så har man en rejäl fest som en del utav, man säger, tinget eller vad man kan kalla att de håller på med här. Mm. Så nu igen står bara för oss och med mentalsöker i tipphuan och finner något beslag eller ett lönn från drickehorn eller ett lönn så kastar det in till en kokegrop och en fest. Det hade varit helt grejt. Lite vanskligt att få en valbensplatta, men finner ni det så hade det varit supert också. Ja. De är väl lite senare i sig. Men... Jag vet inte vad jag är i kvärtgjord, men ja. Jag finner det här, det har varit väldigt fint. Men jag vet att ni har en som har hållit på med som DNA här, som tar och prövar i det här. Kan du tala lite, vad är det egentligen hon håller på med? Ja, det är Mary, en ny PhD-student på museet. Så det är en plan om att försöka få upp någon typ av DNA-analyslabb på museet. Och hon jobbar med att
Hon har sånt testförsök i att se om vi kan få ut DNA rester ifrån jordlagren i kokegropa. Om vi kunde finna det så kan vi mer specifikt gå in och veta exakt vad det är som har tillberetts i de här groparna. Men det är saker som hon är bättre på än vad jag är, så det är nog bäst att ni snackar med henne om det. Kanske vi ska ta en tur bort och höra med henne och höra vad hon håller på med för något. Vi gör det. Ja. Gör det. Hi, what are you doing here? Hi, I'm taking samples for ancient DNA analysis. So what I've been doing on site is I've been going around to different cooking pits and seeing if we can take samples to test if there's any DNA preserved in them. So that's part of my PhD project that I'm working on, is testing sampling methods in the field for ancient DNA, as well as looking at preservation. So we're seeing if we can find traces of what people were cooking and potentially what they're eating, as if they're cooking it, they're most likely eating it. I'm also going to be taking samples of charred bone to see if that's preserved. There's still a lot that we don't know about DNA degradation at these sites and preservation. So, yeah, we're just seeing what we can get. Yeah, this is a new and groundbreaking technology. It's pretty new. It's people have been taking sediment samples for DNA for the last couple decades, and it's been really successful in doing past environment reconstruction. And so archaeologists have recently, in the last decade or so, been starting to apply this method to archaeological sites. So there has been some studies have been really successful at finding hominin DNA preserved in sediments and other animal DNA preserved in sediments. So we're trying to expand what other sediment types we can take DNA samples from and learn more about the past. Are you finding what the kind of animals they ate? That's species and what kind of wood they burn? It's mostly going to be, we're hoping to get the mammals. So the plant material probably wouldn't preserve. As it's heated, it burns faster. And it most likely what we're going to get is the remains of animals. So what's happening is the bones are being burned, but not fully burned. And so as they degrade, the DNA is seeping into the sediment, but then it stays there. Okay. So what we're hoping is that if the bone isn't fully burned and the DNA isn't fully degraded, that as it continues to degrade, it's going into these sediments and we can extract them from there, even if there's not a lot of bone material left. Or if people were eating this mammals and they were disposing of the bone somewhere else, that the bone still would have seeped some DNA into these sediments and we can tell what they were eating, even if we don't have the bone evidence. Because sometimes, usually people wouldn't dispose all of the bones in the cooking pit, they would dispose it somewhere else, but we don't always find those areas or they don't always preserve. So yeah, I will also be going to some other sites around northern Norway and doing similar things, looking at cooking pits and other cultural layers. So we should learn a lot about, yeah, if we can get, that sounds great. Learn more from the sediment. Yeah. So this Sandtorg site is just one of many sites we're visiting this year. Yeah, I'm hoping to do one or two more sites this year. There's also other stuff at the Arctic University Museum where they have sediments taken from previous excavations. So we're hoping to get quite a few samples from different areas around northern Norway. Yeah. Are you doing anything in this local area? Or are you going farther north or south? So there's a few different sites. Most likely it will be around Hammerfest and a site around Lofoten. Yeah. Yeah, so that's the plan. We'll see if we can do more. I'm also looking at archaeological materials at the museum, so I'm splitting my time between archaeological sites and the museum. Right. So we will get a nice geographic locations of the different sites, and will you compare the results? Is it within the same time frame, or is it older? Can you tell anything about how? What's the oldest DNA you have found? Does it degrade much? Well, the oldest DNA that's ever been found from sediment is around 2 million years old. All right. But I've just started, so I haven't gotten results yet for my samples. Okay. Yeah. But the oldest sites we'll be working on are a site like this, Iron Age. I might have a Stone Age site, but I probably won't have samples older than 2,000, 3,000 years old. Okay. Yeah. Yeah. But I'm also going to be working on some medieval sites, maybe some Viking sites. So we can't compare degradation at these different time periods or
cooking materials and potentially differences in what people were eating in these different time periods. Is it hard to find any DNA left from Stone Age sites? It's hard to find DNA from cooking pits because the heat really degrades the DNA very quickly. Yeah. But what we're hoping is that the fire wasn't too hot, that it still some of it preserves. Because this is why people hadn't looked at these materials for such a long time, because they assumed the DNA wouldn't preserve when it is such a high heat. But what we are finding from recent studies is that it does in some cases preserve. Yeah. So we're now starting to look at materials that had been ignored in the past. Yeah, lots of these things, the bones and the structures in the sand are being ignored. They are just going for the metal things or stone things they are finding. For certain analysis, for DNA analysis, the bones are usually what's looked at. The bones usually have the best preservation, and you can get direct evidence of. But they haven't carbon dated any bones in that matter, have they? To get them. To get radio. They do, yeah. No, that's pretty common to use bone for radiocarbon dating if it's there. Yeah. But the problem is it's not preserved as much as charcoal, which is also used for radiocarbon dating frequently. Charcoal is the best. But yeah. Do you sequence the charcoal as well to find anything from? No, it's the charcoal wouldn't have DNA. It's unusable. Yeah, can't use it for DNA, unfortunately. Okay. But that's okay, because we're able to get, we can take a charcoal sample, for example, and then take a sediment sample from the same layer and potentially get the DNA from that. So it's okay if we can't directly take the charcoal. Okay. If you're thinking the scenario, grave burial sites, what can you find in that? If it's a Viking grave? Yeah, so there are some researchers who are working on that. I haven't done burial sites, but there are some individuals who are trying to get the sediment from underneath where a person was buried and looking at different parts of the skeleton. So from the skull area, from the torso, and from the pelvis, to see if there's differences in what DNA is preserved in those locations. Yep. And also see, obviously, if you can identify the human DNA. But they're also trying to look at if there's microbial DNA, so you can tell from what was in someone's gut microbiome or potentially what they were eating. But it's very new research. So there's a few people working on that. Not a lot of results have come out yet. And it's highly variable depending on preservation and the sediment types. Yeah. But it's really cool and exciting research that's coming out. Yeah, this is just groundbreaking. If you can find this is a person, this is what they ate, they have what did they have with them in the grave in terms of flowers or animals and stuff like that. Yeah, so it's great because we can learn potentially a lot more than solely what the bones can tell us. Yeah. And also the bone, as I said, is a limited resource, so we can use sediments, which is a highly abundant resource. It's a win. Yeah. Some groups are just everything is degraded, so you just see a dark area. Exactly. So, yeah. So sometimes it's you don't have the bone material or it's protected, but you can take a sediment sample instead. This is new, amazing technology. It is. It's really exciting. Yeah. It's going to be really cool to see what we can get from this analysis pretty soon in the future. Yeah. Will your research paper will be published online so we can find it somewhere? Yes, hopefully in the next 3 or 4 years it'll be out there. We will try to dig it up and post it online. Okay, that sounds awesome. Yeah. Thank you. Thank you very much. Her sitter han Andreas og jobber. Ja. Ja, hva er det du holder på med her? Nei, her prøver jeg å holde koll på alle målingene de gjør i felt, og alle dokumentasjon som gjøres. Ja. Så når vi er såpass mange som vi er, og alle gjør feil en gang iblant, så det er min jobb å luke ut disse feilene. Så alt det som blir målt der går inn i en sånn database som vi bruker for å holde koll på både geodataen og beskrivelser og bilder og sånne type ting. Så hver dag så
er det et problem som må løses, og ting som må nøstes ut i fordi at noen har trykt en feil, eller? Ja. Men her er i alle fall hovedtingen i forhold til den digitale dokumentasjonen dere gjør. For dere flyr jo både drone, dere gjør noe som heter fotogrammetri, der dere setter sammen masse bilder til et stort bilde, og så vet jeg at dere får gå rundt med en pinne og måle inn. Det er det du ser på skjermen din nå? Ja, absolutt. Så hver struktur får et eget nummer, da. Et strukturnummer. Og disse overføres jo inn i vår database, og da får vi produsert kart. Så når vi da undersøker videre disse, så vet vi at for eksempel den strukturen her, den heter A300 ja, 3480. Kartene våre ser ikke så veldig pene ut i den her, for det her er primært en sånn databaseverktøy da. Men hver dag så importerer vi fra måleboka våre, og så inn på den her, og til dags dato så er det 3591 forskjellige ting som er målt. Så det blir veldig mange tall til syvende og sist, men og alt dette liksom deles opp i forskjellige kategorier da. Ja. Fordelen med det her, da kan du kanskje ta ut det som er kokegrope, og du kan ta ut det som er hus og få en oversikt over Så når de undersøker felt, så når de deler en struktur i to, og så sier de at det her er kokegrop, så definerer vi det som er kokegrop, og da kommer det inn i sånn type skjema sånn som det her, der vi har sånn forskjellige underklasser. Men det er jo da, det er jo den tolkningsbiten som gjøres ut i feltet, som er veldig viktig. Og så er det jo dokumentasjon av det den tolker som kommer inn hit da. Og ja, så produserer vi det her, og så snakker du om Otto. Og det er jo greit, for det her er jo, ser jo litt sånn kaotisk ut, men vi flyr jo droner og lager sånne type Otto-masriker da. Som har veldig god oppløsning, så man kan jo gå og se her, for eksempel, her er det en rekke med størhull, og vi har jo ikke muligheten til å måle inn alt, så det blir jo en sånn form for annen dokumentasjon da. Dere har i hvert fall fått dokumentert det inn, og så kan dere jo duke vinteren og sånne ting. Dere vil få jo et komplett bilde på en måte, hva som er på feltet, tenker jeg. Ja, ikke sant. Med et sånn her verktøy. Det er jo sånn også, ikke sant? Fordi at det her er jo egentlig en fjerde dimensjon. Du har jo også den tidsmessige dimensjonen. Så vi kan også definere forskjellige faser, plukke bort ting som vi mener kanskje er moderne forstyrrelser, for eksempel. Eller så kan vi si at ok, det her ligger et ildsted som ligger under et annet et, så kan vi få frem alle dem som vi har definert da, som eldre. Det er jo ofte sånn at man definerer ting som det som ligger underst er eldst da. Men ikke alltid. Ikke alltid, dessverre. Sånn er det når vi jobber. Og så er det jo, ja, det er mye lister i denne jobben her. Så, ja. Ja, men det var jo et fint litt innblikk i egentlig den digitale prosessen dere også gjør ute på feltet. Ja. Så det er ikke bare å ligge og grave og sånt. Dere registrerer inn, og dere får en digital kopi ut av det her. Så det er jo ting kanskje dere går gjennom på vinteren og sånt. Så, ja, altså vi har jo en forpliktelse å også dokumentere det vi gjør for ettertiden også. Så det er jo ikke bare for våres del her og nå, men det er jo for dem som vil vite om det her på et senere tidspunkt. Ja. Så det er jo en veldig omfattende dokumentasjonsprosess, men til gjengjeld så får vi bra... Dere får gode data egentlig, sånn, i systemet, så dere får målt inn. Ja, nettopp. Og så kan jo forskere forske videre på det, hvis de har lyst. Så nei, det er veldig bra at hele Norge bruker det her som felles system. Da. Og det er veldig greit når ting har samme kategori. At ikke noen på Vestlandet tolker en ting som er en ting for en ting, og så gjør vi noe annet her i Nord-Norge. Så. Det er klart. Sånn sett så er det jo bra, men så er det jo også, man blir jo litt sånn gal av å sette og se på de her sirklene. Åh,
her var det noe. Det må jo være noe det her, ikke sant? Så man må springe ut og kikke, og så må man bli lurt. Ja, nå er det jo den heldige situasjonen, nå kan du jo bare springe ut og kikke, men etterpå så er det kanskje straks verre og sånne ting, så da er det greit å ha en digital kopi. Så det vi gjør her er jo det at vi kjører jo de her ortoene, som vi kaller dem da, for de store overflaten. Men så har vi også, når det kommer litt mer sånne komplekse strukturer, så har vi muligheten til å lage sånne profiler da. Ja, ikke sant? For det her er kanskje profiler i kokegropa, er det det? Ja, det her ser ut som i kokegropa på den siden, og så har vi yngre ting som har vært nedgravd her da, som kutter den da. Ja, det er jo veldig fint. Så sånn driver vi på, og gjør masse rart. Ja. Nei, det er ikke så flink på det her. Det finnes folk som er mye flinkere enn det her. Så, jeg synes det ser ut som du har god kontroll på det. Ja. Det der har du god kontroll på. Nei, men det var veldig morsomt å stikke inn og se hva du holdt på med. Ja, da skal vi ut og kikke litt videre, så du får takk for tiden. Ja, bare hyggelig. Ja, hei hei. Hei. Der, da er vi ferdig med rundturen på tunet her, og vi får bare takke så mye for omvisningen vi har fått oss dere i dag. Og tusen takk til museet og til dere som er og grev ut, og har tatt oss veldig godt imot. Ja, takk for at dere kom og besøkte oss. Det var gøy. Ja, takk, takk. Vi kommer gjerne tilbake med en senere anledning. Ja, håper det. Ja, takk. Hei, hei. Ha det godt. Hei, hei.